Och vi stannar kvar i djurens undersökningsrum för sista gången tyvärr. Hunden Quattro har gått ner massor i vikt och man misstänker att det har att göra med ett hål i magen. Säsongsavslutning av Djurakuten strax. Djurakuten presenteras av Monica här i Parkinson. Rätt som det var så stod det två poliser. De bad oss då lägga oss på golvet. När de tog fram vapnet så jag fattade precis vad det handlade om. Brottskod om maskeradligan ikväll 21.00 på TV3. Tanken med Las Vegas-resan var att vi skulle bosätta oss där och inte komma tillbaka. Så att då slutade vi att betala räkningen. Och vad hände? För ni är uppenbarligen hemma i Sverige nu. Lyxfällan ikväll 20.00 på TV3. Lycka för mig, det är pengar. Vad händer när en tonåring får familjens alla pengar? Hon har ju prioriterat sig själv. Och det känns ju orättvist. Det som stör mig mest just nu, det är att lilla syster kommer att kräka. Lyssna på mig, annars får du inget. Vi har ju bröllopsdag. Åh, men herregud, ni firade väl den när ni gifte er? De verkar hyfsat nöjda. Skojar du med mig, eller? Dags för Charlie att styra upp i tonårsbossen. Start måndag 20.00 på TV3. En ny kyl och frys. Ja, en diskmaskin såklart. Och så klinkig golv, det är snyggt. Mitt lån är ett lån på dina egna villkor. Väljer du betalningsskydd så får du extra trygghet. Och just nu 1% ränterabatt. Ansök direkt på gemoneybank.se. Hos Dressmann XL har vi nu Gordon Jeans för 299. Nevada Jeans i stretch för 499. För 599 kronor erbjuder vi Arizona och New York. Dressmann XL. Vi kan stora storlekar. Förläng sommaren med en vinst från Sverigeautomaten. Vi ger dig 20 gratis spin och en fin välkomstbonus på 200% upp till 250 euro. Sverigeautomaten.com. Utklädda till bland annat poliser kunde Maskeradligan utföra en serie rån i mitten av 80-talet. Se och hör hela historien i Brottskod klockan 9 ikväll här på TV3. Men det är då det. Här och nu är det dags för säsongsavslutningen av Djurakuten.